Hej hej alla YouTube-fan där ute. Det här är Josefin. Och idag så ska vi prata om min helg som var på Göteborg, på Shibabo. Eller ja, någon japansk konst som jag var på. Och det var helt underbart och intressant. Jag fick träffa en hel del nya vänner. Och jag träffade helt underbar nya tjejkompis. Jag åkte dit på lördagen. Och som sagt, jag kommer filma också lite grann hemma här. Så ni ser hur jag har det här på västkusten. Lite grann för alla de andra som inte vet vem jag är. Som sagt, jag har inte rakat mig. Det syns här. Och ja, ni förstår. Som sagt, bakom mig är tvn. Där är tvn. Så. Och där är min obäddade säng. Så ni ser. Där är min säng. Och min hall. Det är ganska stökigt just nu för tillfället. Så. Ska gå in i köket. Och det är så där ser köket ut. Och som sagt, det är en del här. Som sagt, det är en del. En jättefin. Som sagt, det är ju en hel del saker och ting. Det är ganska fint väder idag. Ja, kan man säga. Min hall är inte så stor. Men där har jag mina skor. Vi ska se om jag kan filma det. Där är mina. Ja, som sagt, det är ju jättefin dag idag. Och helgen som varit här har varit ganska intensivt. Och som sagt, det har varit mycket för mig i helgen. Jag har funderat rätt mycket på mitt liv. Hur det varit och hur det kommer att vara. Att vara transsexuell person och att det är inte så lätt att bo på ett litet ort. När man inte har så stor stöd från de man tror att man har det. Ibland så känner man sig fruktansvärt ensam. Och det är fruktansvärt jobbigt. Vad skulle jag säga mer? Ja, det är ju också så här att livet är upp och ner. Man har ju sina dagar och mina depressionsdagar som jag har ganska ofta. Nu har det blivit mer och mer av dem på grund av att jag studerar. Samtidigt som jag försöker att ta igenom mitt liv. På små saker och ting. Glädjer mig över det. Men det är inte så mycket jag har glädje över längre. När allting kärvar sig. Jag har ju ändå 2 utav mina allra bästa vänner. Och de bor ganska långt ifrån mig. Och jag saknar dem jättemycket. Och de kommer ju förstås till påsk. Till sina föräldrar här i Bohuslän. Och hälsar på. Och då är det enda tillfället jag kan prata med dem och så. Annars blir det ju på Skype eller så blir det på Facebook. Och det är väl inte riktigt alltid lika kul att umgås på de här mediagrejerna. Jag har ju mina föräldrar och de stödjer mig. Det vet jag. Men de har svårt för det. Vad ska jag säga mer? Jo, den här helgen som jag har varit. Har varit intensivt. Som jag sa förut. Jag hatar när så. Nej men jag har verkligen tänkt över och funderat på hur det ska bli i mitt liv. Och jag har ju ganska tufft liv när man bor så här lite ställe som jag gör. Och just nu så känner jag som att jag behöver komma ifrån det här och göra något helt annat. Alltså inte på jobbet eller studierna, men mig själv.
jag har känt mig fruktansvärt ensam. Så att det är det jag försöker att ta tag i då. Det är svårt att göra på ett litet samhälle. Och sen finns det ju inte så många som sitter i samma situation som jag gör här ute. Så jag får se. I söndags då var jag ju fortsatt på kursen. Det var helt makalöst trevligt. Och sen så träffade jag faktiskt min underbara flickvän. Ja, jag är polyamorös. Så att jag träffar henne inte så ofta. Men hon är underbar, Desiree. Så att, så vi satt och fikade och käkade pizza och så. Och försökte umgås den lilla stunden vi fick tillsammans. Innan jag tog bussen hem igår natt. Så att det var en tuff helg, men en intensiv och en lärorik helg. Ni som har sett min Facebook-sida på Josefin-sidan ser ju att jag har lagt upp lite bilder. Och även på mitt Instagram har jag lagt upp lite bilder på min frukost på hotellet. Så att det är lite så. Jag kommer ju... Nu har det varit ett ganska långt tag. Så ni kan ju undra varför jag inte har spelat in några nya YouTube-filmer. Och det är ju på att jag har en depression på något sätt. Som jag inte har bearbetat riktigt än. Och jag kämpar med den. Och som jag sa till min ena tjejkompis att min utredning just nu ligger på is. Och jag försöker att få igång den också. Men det är svårt. För det tar lång tid med den här utredningen. Och jag har inte tid att vänta på massa psykologer och skitsnack. Och vill ju säkert börja att få min behandlingar och försöka få bort kanske laserbehandlingen främst. Och mina hormontabletter som jag känner att jag behöver få. Så jag kan försöka bli hel person igen. Det har inte varit förut. Så att det är det jag känner att det här är ett stort behov att ha det. Sen så är det ju sagt, jag vill ju flytta från ett litet samhälle till en större stad. Och försöka leva ett liv som jag verkligen vill leva. Och få en större, större bekantskap. Och försöka få folk som kan peppa mig och kunna liksom hitta någon partner på något sätt som vill ha mig. Det är jättesvårt. Här ute finns det ju ingen. Så att jag längtar verkligen mycket efter någon som kan ge mig värme och ömhet, kärlek. Så som alla andra människor har. Och det känns jobbigt att vara det. Att inte ha det, det är ännu jobbigare om man säger så. Som jag uttryckte mig lite klumpigt just nu. Men att vara ensam och inte ha någon som tänker på en på det sättet. Och kommer hem och pratar med en eller pussar och kramar eller bara visar kärlek på ett underbart sätt. Det saknar jag verkligen. Så får vi se vad framtiden kan ge mig. Men en sak vet jag i alla fall, att jag ska kämpa för allting som jag tror på och står för. Och så att jag vet inte vad jag ska säga mer. Som sagt, det kommer att ta tag innan jag kommer att göra en ny video. Så det är ni som undrar varför det har blivit så här, så förstår ni nu. På den här kursen hade jag ju tänkt mig att jag skulle filmat lite grann på den här och fått lite grann inspiration. Men som sagt, jag insåg ganska snabbt att det var inte lämpligt. Men jag kommer nog att göra lite grann i framtiden om jag får tag på någon som kan hjälpa mig med det. Det var lite det. Saknar alla mina underbara vänner. Och fick nya vänner. Och de tycker jag är så hemskt underbart trevligt. När man lär känna dem på det planet som de är. Kram, kram, kram och vink. Hej då.